The sun will come out tomorrow, but you got a dollar that tomorrow there'll be sun. Just thinking about tomorrow clears away the cobwebs and the sorrow. Till then, tonight, when I'm stuck with a day. Nu är det dags för Körarkampometern. Det var T5-erna med borstarna och det är Maja Stina som kör den här. Östgårdkampometern. Den går på en ny år. Fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt. Nu är det så att nu har vi kört alla nummer. Vi har alla våra grupper framfört. Vi har singelåkare, dubbelåkare, gängåkare, alla åkare. Härligt. Nu ska vi ha lite överläggningar. Vi ska räkna samman, se vad våra kampometerutfall har gjort. Medan överläggningen sker så kommer jag sätta snurr på mig själv och jag kommer alltså att köra igång det alldeles strax. Överläggning läser av kampometern och låt mig snurra en stund och ska vi se om vi hittar något resultat.
på meter allra högst i taget. Stanna på isen, njut av läget. Våra skridskoskolgäng får också komma på. Njut av publikens jubel. Applåderna fortsätter. En fantastisk kväll. 2 timmar kom. Götevisan. Från Skärgårdens konståkning. Skulle på alla dessa åkare. Vilket härligt skådespelare. Tack så hemskt mycket alla deltagare. Tack så hemskt mycket alla föräldrar. Tack så hemskt mycket alla som kommer tittare. Där har vi det. Tack så mycket alla tränare. Tack så mycket Great Showman. Vi samlar upp oss i mitten. Vi tror att det finns folk som vill ta kort. Dags att posera. Kom igen nu alla våra åkare. Från liten frågsare till gammal erfaren teta. Tack så hemskt mycket alla. Uppställning, fotografering. In i mitten hela gänget. In i mitten. Där har vi alla våra härliga åkare. Tack så hemskt mycket för en fantastisk föreställning ikväll. Vi har jätteroligt vara här. Vi kommer köra lite träningar ända fram till oss innan skadeinsvallen. Hoppas ni är med oss då. Och ni som ni känner.